att man kan lära sig, man kan träna upp sina smaker. Och en som vet allt om detta är Edvard Blom. Det är en sån fröjd att få ha dig här i Efter 5. Tack så mycket. Välkommen. Underbart att vara här. Du, jag vet till 17. Hur tolkar du mitt lilla test här? Jag tror egentligen det var det man såg i hålet man skulle titta på, inte liksom det utanför. Ah! Ja, jag trodde det var pappret man skulle låda på med. Så man måste få se din tunga genom hålet i ett förstoringsglas med en stark lampa. Ah, då tycker jag... Men det är väldigt fin, alltså det är väldigt fin teknik. Då måste man ju säga att det gick ganska... Som jag säger till mina barn. Jag kan ta hem den och sätta upp den bredvid. Vi gör ett nytt lite senare. Du har ju faktiskt själva namnat det här med att inte tycka om någonting och träna dig i att ja, gilla det. Absolut. För det är ju så. Dels har vi ju medfödda förmågor då, som vi hör här. Alltså är man en supersmakare är det tufft men bäst. Men det går ändå väldigt långt att träna. Till större delen, om man inte har extremt problem med generna, så kan man ofta lära sig tycka om mat. Och jag tvingades äta en massa lever i skolan en gång. Just det. När jag var i lågstadiet. Jag trodde det var något gott, hällde upp allting, så visade det sig vara lever som jag inte hade ätit. Och läraren tvingade mig att äta upp allting. Det var så det var på den tiden. Ja, när jag då hade tagit. Och det växte i munnen, det hade jättesvårt. Men då hade jag under många år som student, när jag ganska sällan hade råd att gå på bättre restauranger, så ändå kanske varannan gång jag gick på en bättre restaurang, då beställde jag inte någonting jag tyckte var gott, utan jag beställde lever, kalvlever, anglé eller liknande, för jag ville lära mig att uppskatta det. Och man kan ju inte äta ett halvdan taskig lever liksom, för då bör du inte gilla det. Du måste ju gå på de bättre ställena, träna dig på ställen där det verkligen tillagas bra. Men jag tänker så här, jag tänker kanske att barn, små barn som ibland kan vara lite kinkiga med mat och man får inte blanda och det på det ena och det tredje sättet, att de kanske är supersmakare. En del kan ju vara det, och då kan man ju... Och då kan man ju se om det verkligen är de beska smakerna de har problem med. Så kan man ju dra ner på beskan i matlagningen. Mm. Men väldigt ofta handlar det om neofobi. Alltså att historiskt, barnen blir matade. Mm. Och då får de väldigt olika mat vilken världsdel de befinner sig i. Historiskt fanns det ju verkligen... Här fanns det ju knappt några frukter och bär eller någonting vintertid. Och någon annanstans vid ekvatorn var det helt annan mat. Inuiterna åt valspäck och liknande. Och sälögon. Och då vänjer sig barnen med det. Och sen när de blir stora nog för att kunna kravla och själv plocka i sig saker när de börjar bli 1,5-2 år, då kommer neofobin, för då är det viktigt att de inte ska stoppa i sig något de inte känner igen. Just det, det är någon slags genetisk liksom. Ja, så det är därför det är så viktigt. Min hustru har skrivit en bok om det här med barnmat och så viktigt att träna barnen, för att det har man igen. Det man har tränat de första året, det är otroligt mycket lättare för dem att tycka om. Och faktiskt redan via fostervattnet, redan det mamman äter. Om mamman äter jättemycket olika saker så kommer det också in. Man känner smak av vitlök och chili redan i. Ja. Så de kommer ut som små gourmet. Men du, nu vet inte jag förstår inte riktigt varför du tvingade dig själv att börja gilla lever, för det kan man ju leva ett helt liv utan att gilla. Kan man ju tycka. Jag till exempel jobbar inte hårt för att börja gilla selleri. Absolut inte. Tycker att det går bra ändå. Men vet du, Axel gillar inte ost. Det är ju en katastrof. Gillar inte ost? Det är tragiskt. Det finns en del sådana. Det är det absolut värsta jag vet. Konsistensen, lukten, smaken, allting. Okej. Ja, ost, det är ju egentligen, där har ju inte med supersmak att göra, för den har ju, det är ju inte någonting som är betydande väldigt starkt, men den har ju en munkänsla som är väldigt speciell. Mm. Alltså konsistensen, hur den fyller upp. Ofta är ju det man älskar i osten, men det är också styrkan och det här. Alltså, och det är klart att det finns. Den är ju ofta gammal och möglig och lagrad. Så det finns naturligtvis i kroppen någonting som säger att det här inte kanske är korrekt. Jag har gett så mycket till och med. Men nu ska du träna för det alltså. Ja, tydligen då. Ja, men vad roligt. Och då är det så att om man tror att man inte tycker om en smak, det gäller så ändrar man smaklökar. Man ändrar egentligen smak någon gång vart 20 år. Mm. Så det finns alltid möjlighet att man faktiskt gillar om man inte har prövat det på väldigt länge. Men sen är det så att nästan alla smaker, väldigt många smaker är ju sådana här att man acquire taste, man måste vänja sig. Ost hör absolut till sånt. Även om det är ännu mer med öl och kaffe och sånt. Så det är ingen idé att du säger nu att du inte gillar det för att du äter en gång. Du måste prova det här åtminstone 15 gånger under en period. Men börja så egentligen är det här testet helt värdelöst? Nej, men det är ändå roligt för oss som står runt omkring, Axel, och får se när du äter. Det spelar ingen roll. Jag tror det där är osten. Och så skär folk så stora bitar också. Jag tycker verkligen du behöver bara ta en tugga, sen kommer jag avrunda. Och när du har gjort det så har du varit så duktig. Ser du? Det var lite så över. Jag tycker om och jag älskar ju ost. Det är det bästa jag vet. Vet du vad, Edvard, jag måste tacka... Det är lite lättare med rödvin till. Jag måste tacka dig, Edvard, för att du kom till Efter 5. Tack så hemskt mycket, det var väldigt trevligt. Nu svor jag också, förlåt. Så elakt av mig att skratta åt dig. Men det var bra gjort, Axel. Vi tränar, nu är det bara 14 gånger kvar. Var det okej? Ja.